Hallå och välkomna, ska vara till en ny video med mig, Jonte Borg. Idag så är det dags att ta in den inre Ernst Kirchsteiger-känslan i dig. Eftersom det är dags att göra pumpa. Eftersom du har kommit till den årstiden, den traditionen där vi får skrämma barn utan att ha dåligt samvete och utan att vi hamnar i trubbel. För annars får man tydligen inte köra runt i en buss och locka barn med godis och säga buh och sen liksom låta dem komma. Det är liksom tydligen inte populärt. Men nu på den här årstiden får man faktiskt locka barn med godis. Märkligt nog. Så det är dags att ta det lugnt och göra en pumpa med då liksom tens och utan verktyg. Och tensen kommer höjas mer och mer och mer. Så därför borde ni tumma upp, bli medlem, prenumerera, lämna en kommentar bara. I like Halloween, woohoo! Nu kör vi igång, let's go! Woo! Och vi kommer då få tejpa fast tensen för att dessa är inte up to the date, de är inte jättebra. Men den fungerar i alla fall, så det är huvudsaken. Jag tänker att vi ska börja på 40, den har en maxnivå på 90 tror jag. Det är väl bara att köra igång helt enkelt. På med tensen. We had it all, every moment was painted in gold. We were made, and the world was ours. Untouchable souls, living life on the edge, no regrets, no control. All right, då blir det dags. Jag ska alltså först rita ut hur min form ska se ut som jag kan följa då. För det är väldigt viktigt när man gör en pumpa. Men steg ett, sätt på tensen. Detta behöver inte ni göra visserligen, ni kan börja rita ut redan nu. Men vi ska börja på 40 här då. Man börjar skratta direkt i början på det. Är det på 40 då? Nu är det 40 på båda. Sådär. Kolla den. Hästaknäget. Åh, oh, oh, wow, 40 är inte normalt att ha det på. All right, nu är det dags. Step one, ta din pen. Och rita ut. Okej, fokus inte. Ingen jävla trams. Det måste sluta. Men ska du köra eller? Jag håller på fan. Vi börjar med ögonen. Det är ganska självklart. Jag har valt en annorlunda typ av ögon. Och det är liksom för att man vill ha ganska brett emellan så man får plats med näsan. Och näsan är väldigt viktig för att den sätter man ja, typ där. Två nose springs. Det är ganska viktigt med det. Och man får och sen viktiga är ju att man får till en fin mun. Och nu går det ner för att den är ju intervaller. Man bara, tsk, tsk, tsk. Ja. Man bara försöker fänga med i rytmen och då ritar man en mun. Sen går den upp. Jag spänner mig. Så, där har vi då. Ja men det är inte så dåligt ändå. Jag känner mig som att jag gör mig så. All right, här har vi då frontside. Men ingångshålet har vi här. Center of attention. Det är ett plus. Det är ett plus, okej. Okay. Det är där man ska göra så här. Och det här ser ganska bra ut faktiskt. Jag är nöjd. Då kan man helt enkelt ta... Vad fan är korken? Här har jag. Okej, nu är det dags att börja då. Steg ett, attackera pumpan. Man börjar givetvis där bak för att det är härifrån du kommer gå in och forma vår skapelse. Det här är informativ video. Nu kör vi. Kom an, jävel! Nu kör vi! Och då börjar man med enkla slag. Slappar man av, alltså man svettas i nacken hela atmosfären. Du har inte tid. Det var en skrikattack! Okej, det är bara att nita på dem. När man slår så går det liksom bra. Men det är bara att fortsätta. Som ni ser här så har vi nästan lyckats dela den i mitten. Och det är för att det är en bra pumpa. Fan, något i örat. Och ni som inte fattar på detta är att spänner man sig så kan man liksom stå helt stilla. Kolla. Och slappar man av
då vet man inte vad man gör. Då är det lite olika. Varför är det så här helt plötsligt? Nu kör vi. Man ner och nu attack. Nej, jag vet. Men hjälp inte starkt. Oj, nu är det allvar. Nej. Jag försöker lägga den i mitten. Jag fattar inte vad som händer. Så ja. Där är jag någonstans. Så har vi löst hela atmosfären. Är det pausen där? Det är pausen för att återhämta sig. Det är som en skadeskjuten mås. Kolla, vi ser här. Zoomar ni in så ser ni att det är börjar mjukna till. Så, vi kör. Fuck, det är mycket jobbigare än jag trodde. Alltså. Men fan, kom på den där igen. Vi kör. Där kom måsen igen. Ja, nu kör vi. Här ser vi att vi har fått ett ingångshål här bak. Ja, det är ett helt... Du har öppnat halva. Ska du ha en kniv eller? Du måste ju kunna skära ut grann. Ja, jag kan! Kom an då. Det går. Jag bara tror att man måste ha... Nu när det är intervaller så hinner man in med tassen. Och ut med skiten! Fuck! Jag sitter fast. Jag tänker att hittar man ett eget move. Om jag tänker att jag ska göra egna moves istället för att låta den göra mina moves åt mig. Kom igen då, din jävel! Kolla. Min hand sitter fast! Yes! Så ja. Och när man har gjort sitt ingångshål så börjar man gröpa ur det. Kanske dags att höja lite. Ja, jag höjer lite. Ja, vi höjer 10. All right. Åh, du, jag märkte det för att det var ojämn höjning. För jag kände bara... Står still. Stå still? Jag håller på att dela... Jag sitter fast i en pumpa med ena armen. Åh, 50! Satan! Nej, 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 du är inte på 50. Jo. Nej, det är säkert... Nej, du är mer... Det är 55. Ja. Ah, jag känner det. Okej, i alla fall... Nej, det sticker för fan. Okej, man börjar gröpa ur helt enkelt. Frön och allt ska ut. Informativ. Och här nu så ska man försöka hitta ögonen för att attackera den inifrån för att den är mjukare där. Boys will be boys. Jag rensar ju den, vad fan? Hur rensar ni en pumpa? Alltså, jag tror vi har myntat ett nytt uttryck för vissa aktiviteter. Det gör så jävla ont. Ska du rensa pumpa din natt idag? Du får ta dig giftare med den pumpan. Så som de håller på så kan man tro att de är det. Okej, det är bara att rensa här. Rensa. Men jag har rensat den. Handen är för stor för att komma ut. Fuck, alltså. Alltså, ni fattar inte. Jag vet det. I alla fall, när man sen här så får man börja slå lite på utsidan med för att få den att få stå. Ah!
Det där är så jävla roligt. Oh, nej. Alltså, lite scary music på detta. Så är det. Gröna Lund, om ni vill ha någon i spökhuset. Sätt tänds på era medarbetare så kommer de där. Ah, det är som att man har Tourettes också. Det är sjukt. Man får inte upp helt enkelt. Här ser vi ögat har börjat forma sig. Vi har en helt ny skapelse. Nu ska vi alltså ta våra konstnärliga händer som vi fick av Da Vinci 1939 faktiskt. På ett trumpetläger i Österrike. In med ett finger, ut med två. In med två fingrar, ut med tre. Han får också släcka. Nästa öga. Lille motherfucker. Ja, man blir svettig att titta på det, det är bara. Är det en jävla ritual? Okej. Spänner man sig så går det. Man måste liksom mena allvar, man liksom kommer fram så här bara. What up? You getting? Och sen. Jävlar vilket slag. Nu känner man lite konstnärlig på grund av att jag har färg på händerna. Det lärde jag mig av han på Elfenbenskusten. Ingen aning. Thomas Edison, han sa det. Pallat. Andas. Mm, exakt, andas. Höll du sånt till den? Nej. Okej, vi kör. Det är bättre att jobba sig från insidan och ut, ungefär som när du går på toaletten. Inifrån, ut. Inte utifrån och in, så att säga. Nu slappnar vi av, jag bara. Kolla här. Här ser vi att jag får igenom hela tassen och då skakar man hans här lite. Mm, det är helt. Då får man en bättre rensning. Och som man kan se på andra sidan här. Alltså om ni tittar här framifrån. Bort med ögonfransarna. Vi sätter på den igen, den har stått pausat. Det är det som är så bra med teknologi. Att man kan vara ärlig och säga när den stängs av. Technical difficulties. Ja, det är bra. Men det menar jag att vi ändå tar detta tillfället i akt och påminner er. Tycker ni om den här videon så ger ni en tumme upp och prenumerera på kanalen. Vill man bli så kan man bli medlem. För då får man faktiskt se alla behind the scenes och massa sånt. Och vill man inte bli medlem så är det okej. Okay. Men lämna i alla fall en kommentar på vad ni tycker. Mm, du tänker inte sätta den på 55 igen, ser jag. Ja, men den kraschar. Hör du? Du har en kortslutning in i sista. Det är skönt. Men medan det så pausar jag faktiskt med pumpabygget också, som ni ser. Jag står här med handen kvar. Tänker liksom inte bygga mer när det är så här. Och håll inne den i mitten. Have you disconnected something here? Nej, nej. You know, I'm from Hollywood. I'm proud to engelska i Hollywood. Nu för att då att vi ska, ja men jag avbrottet och det har ju varit lugnt så att han får öka den till 75. Osh. Osh, ja jag säger med, osh. Ja men det jag ber om ursäkt för avbrottet men så är det. Det är bara att köra på. Vad gissar du mer på nu? 50 kan. Ja jävlar, du kan det här. Du har gjort det för. Det är desto längre man har på. Man gör runt varje stöd. Ja du, det var du som ville detta. Ja. Ja det trycker i huvudet alltså. Nu kör vi. Ja du bara kör på. Nej, det går. Alltså det känns annorlunda nu, jag vet inte varför. Det är något som har hänt. Alltså detta känns inte alls likadant, boys. Ja, nej, det är ju 15 mer. Så att, kör igång. Vi börjar som sagt arbeta här. Vi känner att vi har fått hålet. Alltså du vet, som jag sa innan, spänner man sig. Då går det. Och eftersom jag har haft en paus så kan jag spänna mig längre utan att det börjar svettas som en gris. På det vänstra ögat, eller vad det blir för er, så har man använt flera fingrar. Här, tummen. Som en joystick. Ja, visa då.
Ah, det är knogen, har ju fuckat upp. Men vi kör! Ja, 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 ja! Man får mötas från insidan! Ah! Sitt fast. Bara ut med skiten. På något sätt så känns det, alltså det är så annorlunda just nu, så att det är en helt annan femma, för att det är aggressivare. Ska vi testa på program två? Vi testar program två. Vi har äntligen hittat rätt mode efter 5 minuter ungefär. Men 80 tänker vi köra den på nu då. Ta 65. Nej. Fan, har man varit på avbrott så får vi fan... Jag får ta straffet. Inte för att det är mitt fel. Det är teknologin! 75. 80. Du ska kunna göra det med dig. Det är lite svårt att koncentrera sig när du skriker hela tiden. Ja, du kan vara lite tyst. Nu är det bara att jobba på. Nu är den låg, den är låg. Nu kör vi. Kom igen åt den, du kan. Så jag är inte med dummen. Alltså utan uppvärmning och början på det. Okej, i alla fall. Nu så börjar jag arbeta med båda tummarna. Massera in hålen när det är lugnt. Och då vet man att den blir runt och fint som fan här. Jag kan sträcka armen. Och nu så har jag målat näsan lite högt upp. Men det gör ingenting. För att vi börjar med munnen. Och jag har nästan lyckats med munnen som vi ser här. För den är väldigt enkel. Du kan ha ett helt ljudbibliotek. Okej, och sen jobbar man inifrån och ut. Med tummarna. Fan vad du kommer sova gott i natt. Inifrån, som jag sa, så hittar du ditt inre och samtidigt hjälper till med det yttre för att öppna munnen. Som att du skulle öppna en alligator. Man kan tro att jag plockar svamp. Men det är inte riktigt det jag gör. Nej, jag tänkte... Nej. I alla fall, åter till pumpamiljet. Nu ser ni munnen har öppnat sig. Då masserar man långt ner i halsen. Okej. Nu så har vi fått munnen formad här. Och som ni ser... Och så skakar man ut allting. Så enkelt. Och jag gillar ju att ha mina pumpar som dreglar lite för att... Det ser äckligt ut. Du ser ut som du minns. Alltså det är på så hög nivå nu på tensen så att allting bara spänns. Men som sagt, näsan, då har vi ett problem. För att man vill inte öppna hela ingången. Och man vill inte se ut som Voldemort på midsommar, tänkte jag säga. Vad gör du i buskarna? Leta inspiration till näsan. Näsan är väldigt lätt att man arbetar med. Liksom fingerprincipen. Två fingrar rakt in. Ding, ding, ding.
en sån doink. Man får gräva här, men man vill inte förstöra hela principen. Så här får man helt enkelt bara gräva och mötas utav Draculabettet. Så här ser vi att näsformulaturen börjar ordna upp sig. Detta kallar jag häxaxmetoden. Och den börjar man göra inifrån. Snart kommer ni se mitt finger här. För att jag arbetar från olika håll och kanter. I samarbete med fingertopparna. Jag kan inte spänna mig mer. Jag vill klia det bra. Så, och man vill inte förstöra munnen för mycket. Helikopter! Och nu så har vi faktiskt, om ni vill komma lite närmare, som man säger på ren och skär vänlighet. Då ser man här då, när man torkar av lite, att han här har en spricka i läppen. Men näsan är lite för liten, så vi får börja jobba. Vi får börja jobba. Så ja, vi börjar jobba. Sakta men säkert. Så här. Så har vi till slut skapat oss faktiskt en otroligt... lite loose, lätt en loose, lätt en loose. Jag klarar det. Yeah, who's the man? För fan. Och här så ser man då, vi har alltså det som krävs. Ja, men den är färdig, va? Precis. It was a perfect dream. Nothing we couldn't be. But it's all over now. Vad skulle det här vara för pumpavideo om man inte skulle testa den, helt enkelt? Jag känner mig som han masken i... Han... Fille, en hjälpande hand. Du tror det? Passar den? All right. Tack som fan för att ni har tittat. Vi ses i nästa video. Uppskattar en tittare. Bli medlemmar om ni vill se vad som hur mina armar ser ut efter och allting. Ha det bäst! Så långt, tackers! Ah!